många tusenlappar extra i månaden skulle du söka ett nytt jobb för? Hoppas inte mina arbetsgivare ser det här. Hur mycket skulle det krävas i lön för att du skulle byta jobb? Oh, bra fråga. Välkommen. Idag ska vi prata om någonting som är väldigt spännande. Ett läskigt område. Det är nämligen ersättning och lön. Och vad har vi gjort? Vi har ställt frågan till folk vi har träffat på stan. Nämligen, har du marknadsmässig lön och hur många kronor extra i plånboken per månad skulle du kunna tänka dig att byta jobb för? Och vi dessutom så sitter jag och Anna ner och snackar en längre stund om strategier för att dels få mer i lön, vad behöver jag göra som medarbetare och även diskutera hur ledare och chefer kan vara mycket mer proaktiva när det handlar om att inte förlora sina anställda för att de inte har marknadsmässig lön. Och jag lär mig väldigt mycket nytt och jag tror säkerligen att du kommer lära dig massa nytt. Johan? Ja, personligen så har jag lärt mig att jag behöver också se över min egen process, för jag inser att det finns risk att jag får skäll när den här videon kommer upp. Så att häng med oss, det kommer bli jättespännande. Du har ju troligen Sveriges mest virala LinkedIn-inlägg om vi kommer fram till det. Ja, vi kan ju hoppas det, du och jag emellan. Ja, ja. Kan ju hoppas det. Ja. Jag har svårt att se. Alltså jag har ju, det är ju liksom fem... Ja, men nästan fem gånger mer likes än vad mitt bästa LinkedIn-inlägg är. Ja, men så blir det också så här att beroende på vem du är i Sverige, om du är exempelvis någon som är extremt offentlig eller liknande, då är det klart att man kan få mer likes. Men jag då som är en nobody som skriver det här inlägget som ändå får över 14 000 likes eller engagemang på den. Och det här handlar ju om att byta, skulle du byta jobb för 4 000 spänn? Precis, precis. För du hade ju en väldigt skön bild. Jag vet inte, Robert, du kanske kan få upp den här. Jag kan göra den här. Och berätta lite grann om räckvidden då. Om liksom siffrorna i det här inlägget. Huvudfokuset var ju att jag ville höra om hur svenskarna tänker kring lönemodeller och liksom lönepåslag. Vad är det som krävs för att du skulle byta jobb? Du kanske är ganska lycklig där du är på ditt jobb. Du har härliga kollegor, du har bra arbetstider, du har pension. Alla de här liksom bra sakerna. Men du ser att det till exempel finns andra på samma bolag eller andra på andra bolag i samma roll med samma arbetsuppgifter som tjänar mer än dig. Det vill säga, när du går och gör din efterforskning så ser du att du inte har marknadsmässig lön. Mm. Och den frågan, den är ju ganska så här, man vill inte riktigt prata om det, för lön är ju något som är ganska hysch-hysch-hysch generellt så. Så att, då gick jag ut och frågade hur mycket pengar skulle du byta jobb för? Skulle du byta jobb för 4 000 extra? Jag skulle det. Då skulle jag, enligt då en kollega till mig som på mitt förra jobb. Och det engagerade väldigt många på grund av att det är många som känner igen sig med det. Man går oftast runt där och är sur över att man kanske inte får den där lönen som man tycker att man förtjänar eller vet att andra har. Och det tror jag gör att det var många som kände igen sig och tyckte att äntligen var det något som kunde räkna ut på det. Många säger att man skulle kunna söka sig vidare från ett nytt jobb eller från ett befintligt jobb fast du är väldigt nöjd där du är. Hur många tusenlappar extra i månaden skulle du söka ett nytt jobb för? Ja, men kanske 10, tror jag. Även fast du är nöjd där du är idag och med personal... Ja, det är sant. Alltså 10 till... mellan 10 till 15, då kanske... Ja. För du skulle ändå vara lockad att titta vidare om det var någon som hörde av sig till dig och sa att du skulle få 10 000 extra för det jobbet du gör idag. Ja, det tror jag. Hoppas inte mina arbetsgivare ser det här, men... Nej, 10 till 15 tror jag i alla fall. 15 kan jag säga i alla fall. 10 sånt, ja kanske. Tjena. Skulle jag kunna få ställa dig en fråga? Okej. Vi håller på att göra en film om lön. Så jag har tre frågor om lön. Men lön? Lön, hur mycket pengar man tjänar. Okej. För att du skulle byta jobb, hur mycket mer till ett nytt jobb skulle du behöva tjäna? Hej, depends vilken jobb då jag har. Kanske jag har stora jobb mer den är, den hard jobb. Okej, jag behöver mer pengar. Hur mycket mer pengar? Kanske jag behöver från 36 000. Och om du skulle byta till ett nytt jobb som gav mer lön, hur mycket skulle du behöva att det jobbet var? Okej, jag kan säga på prova, jag behöver från 30 000. Hoppas du får en jättefin dag. Vill du vara med på YouTube-video? Ja. Bra! Jag var med om
löneförhandlingar som har gått väldigt dåligt. Men folk kan bli väldigt sur på mig då. Uh-huh. Och jag kan uppleva att vissa personer, det spelar ingen roll vad man gör, så blir de alltid, sur. Det som jag upplever är liksom patenttricket på att få mer lön, uh-huh. det är ju att faktiskt addera mycket mer värde. Mm. Så att det blir omöjligt att inte få mer i lön. För att man har gjort så mycket så det blir självklart att jag måste ju behålla den här människan. Mm. Men då kommer du till den största problematiken i Sverige, det vill säga att skryta eller att förklara varför du har det här värdet. För det uppfattas ofta som att här sitter du och berättar hur bra du är, och det är så osvenskt att göra det. Och även fast man vet om att jag har gjort alla de här sakerna, då önskar jag att du som chef kände och tittade på mig. Hon har gjort alla de här sakerna, det är klart att hon är värdig, utan att jag såklart behöver ju förklara varför jag ska ha högre lön. Men det är väldigt osvenskt att förklara varför man är så bra. Ja, då kanske man får bli lite mer osvensk då, helt enkelt. Alla skulle kunna behöva bli lite mer osvenska. Ursäkta. Hej, hej. Du, vi håller på att göra en liten film. Skulle vi kunna få ställa en fråga till dig? Åh, nej! Ja. Den enda frågan var, det är hur mycket skulle krävas lönemässigt för att du skulle byta jobb? 20 000. Det är väldigt olika, kan vi säga. Från 2 000 är nu upp till 20 000. I slutändan så tjänar ju alla på att göra pajen större istället för att bråka om hur man dividerar de olika delarna med pajen, visst. Mm. Och ett av de viktigaste grejerna som har funkat så himla bra för mig, det är ju att se när gör jag jobbet för min egen utbildnings skull och när gör jag jobbet för att faktiskt få värdet. Tidigt i min karriär då jobbade jag halvtid på en reklambyrå och den här halvtidstjänsten tänkte jag så här, ja men jag gör mest här, så jag jobbar 60-70 timmar, det får vi alla bestämma själv vad de vill göra. Men jag gjorde inte det för byråns skull, utan jag tänkte att om jag gör det, då kommer jag ju lära mig 3 gånger snabbare. Eftersom jag fick ingen heltid, det var det bästa jag fick. Och sen så det som vart kicken på det där som vart så himla bra, det var det att jag hade läst en bok att så här, gör det jobbet som du egentligen vill göra. Mm. Och då var det en annan division på den byrån, en webbdel, som var ett separat bolag som inte hade någon vd. Då tänkte jag så här, vad gör en vd? Och så gjorde jag alla uppgifter som jag trodde en vd gjorde, och sen så hade vi ett utvecklingssamtal och ett lönesamtal, så frågade jag så här, vad gör en vd? Och då säger de exakt de här grejerna som jag hade gjort då. Mm. Så ställde jag frågan så här, vill ni att jag ska fortsätta göra de här grejerna eller ska jag sluta? Och då var ju hela konversationen någonting annat. Ja. Får jag ställa en fråga? Hur mycket skulle det krävas i lön för att du skulle byta jobb? Bra fråga. 40-50 skulle jag 40-50 tusen? I månaden eller om året? I månaden. Oh, men då tjänar du bra. Har du marknadsmässig lön idag? Jag har det. Ja. Det är som, jag har bra lön för vad jag jobbar med. Ja. Vad jobbar du med? Jag är lite servitör eller avmässare ibland. Så det blir... Men det är en bra, god restaurang. Det är en jättegod restaurang. Ja. Jag äter det här ganska många gånger. Det är som det som går till Spanien och äter lite tapas. Ja. Jag kan säga att det är en god restaurang. Hej, kan jag få ställa en fråga? Jo, det handlar om lön faktiskt. Hur många kronor extra i månaden skulle du kunna tänka dig att byta jobb för? Hur många kronor? Ja, men kanske 10 000 mer. Anser du att du har marknadsmässig lön idag? Ja, ska jag säga. Mm. Tack så jättemycket. Hej då. I min roll som exempelvis då content manager så gjorde jag saker som någon som sitter och jobbar med performance marketing gör, eller någon som sitter med SEO gör, något som är helt utanför vad min arbetsbeskrivning är. Men jag har ändå svårt att säga det, att här sitter jag och jobbar för 2,5 roll, men jag får en lön för en, liksom, en ingångslön för en content manager, fast jag vet om att jag är så här viktig. Men jag vet om det är en kvinnlig grej eller om det är en svensk grej, men att man har svårt att liksom peka på att jag har gjort de här sakerna. Alla saker går inte att mäta. Man kan bara veta om att japp, du har gjort det här och du har liksom fått fina effekter som är både mjuka och hårda. Men då är det så himla svårt att verkligen kunna få med sig sin
chef på det. För i många fall så handlar det om, precis som det står i det här inlägget, det handlar om att de vill hålla nere på kostnaderna. Och då vill man inte kanske ge de här extra tusenlapparna istället för att se till vad kostar det för mig att förlora den här personen som ger 110 i alla lägen och som vill stanna kvar. Men blir lockad för 4000 extra för att det handlar om princip. Eller det handlar om att känna sig som att man är, att man får betalt för det arbetet man gör. Och det är så farligt att sätta sig i den rollen att alltid försöka vinna allting och få liksom den anställda att förklara varför man ska ha bra lön. Man ska liksom se till också hur viktig är den här personen. Men vet du vad jag tror också beror på? Till de personerna som, det är inte asmånga som rapporterar direkt till mig, men för de som rapporterar direkt till mig så har vi... Hoppas ni lyssnar nu och skriver upp detta. Ja, men det här är faktiskt, det här är världens trick. Det är att vi har en skriftlig uppdragsbeskrivning. Robert, när började du heltid, var 1 oktober, men du körde en del under september. Och eftersom det är helt nytt det här med hela YouTube-kanalen och allting, så har vi en väldigt kort uppdragsbeskrivning. Så vi säger på 2 månaders sikt, det här är vår definition av framgång. Så från och med november så ska YouTube-kanalen vara lanserad och vi vet att vi har gjort ett bra jobb att lansera genom att göra A, B, C, D. Och med andra roller som har en längre framförhållning, som är en mer mogen roll i organisationen, ja, men då har vi 6 månaders uppdragsbeskrivningar till de personerna som rapporterar till mig. För att jag har också varit med om att jag suttit med en medarbetare och medarbetaren är så här. Kan vi få en high five? En sån på dig, jag har handsvett. Du har... Nu kommer jag alldeles av mig. Vad skönt att det var du som kom av det och inte jag. Ja, då är det ju så att medarbetaren är jättenöjd med jobbet som de har gjort, medan jag är missnöjd. För att då har det varit typiskt då att vi har haft en uppdragsbeskrivning och sen så har vi suttit och workshoppat och snackat om en massa saker och sen så har medarbetaren sprungit iväg i fel riktning, enligt vad jag tycker då. Och det är ju en av de farligaste grejerna om man sitter och sen så har den ena personen har en uppfattning om vad framgång är och den andra personen en annan uppfattning. Så det absolut viktigaste tror jag för att komma bort ifrån det här, det är att man som, för att jag kan tycka att chefen borde ju ta ansvar för det här, men om man är den personen som är medarbetaren så har man ju ansvar för sitt eget liv. Och det är ju, det får man ju liksom ta då. Men att man säger så här, vad är definitionen för framgång de kommande 6 månaderna eller de kommande 12 månaderna? Hur vet vi att vi har gjort ett bra jobb och vad är det värt? Mm. Om jag lyckas med X, vad tycker du att det är värt? Jag vill tjäna mer pengar, men jag vill också bidra med mer värde så att det är korrekt. Och att man tar kontroll över den dialogen. Sen kanske man har en svag, feg chef som inte vågar ta det. Men då blir det ju bara tydligt att man är på fel plats. Hallå! Får jag ställa en fråga om lön till dig? Ja, gör det. Hur många kronor extra i månaden skulle du kunna tänka dig att byta jobb för till ett liknande jobb som du har idag? Jag skulle nog inte byta jobb, för jag hamnar på så bra ställe som ett stormtrivs på, så jag kommer nog aldrig byta och jag har en ganska bra lön. Gud vad härligt. Så om någon säger att du får 20 000 extra i månaden, hade du inte bytt då? Nej, tveksamt. Det försvinner ändå i skatten, eller hur? Ja, det är 50% skatt. Jag skulle nog aldrig byta jobb. Nej, jag trivs så bra. Inga pengar i världen. Inga pengar i världen. Nej. Nu kommer han och jagar oss här. Men någonting annat som jag också funderar på. Tycker du att det är en del utav ledarens och chefens ansvar att se till att de anställda har marknadsmässig lön? Man kan ju säga så här. Jag har ju väldigt många gånger inte haft marknadsmässig lön. Mm. Men då har jag sett för högt eller för lågt? Nej, men oftast för lågt. Mm. Alltså en bra chef ser ju till att man har en marknadsmässig lön. En bra medarbetare som tar 100% ansvar för sitt liv ser till att ha rätt lön i förhållande till den planen som man har. Mm. Så att jag skulle till exempel, om jag fick möjligheten att jobba som Elon Musks assistent, så skulle jag kunna jobba gratis i 5 år. För att jag vet att de kunskaperna som det skulle ge mig, som jag skulle ha kvar, by far överväger det som jag får investera, det vill säga den lönen. Men sen så kanske det är så att man är i en situation där man har en viss kostnadsbild varje månad som man måste ta hänsyn till.
och att man inte kan göra det. Men det beror ju också på varför man tar jobbet, om det finns en utvecklingspotential, till exempel att du får jobba med någon person som är väldigt, väldigt, väldigt duktig. Och då kan det vara så att man tradar lön mot någonting annat. Och det jag menar med det är att det finns flera element av ett ersättningspaket. Så att jag skulle vilja ha, frågan är, har jag marknadsmässig ersättning totalt sett jämfört med marknadsmässig lön? Vi håller på att ställa frågor lite här kring lön och liknande. Skulle du kunna tänka? Oh, sorry, it's an English person. We're talking about salary. Yes. And we are asking the public here how many thousand Swedish crowns or a kronor you would switch job for them. How many? Like if I, well, it's not about money all the time. I think it's more about teamwork and your company, their message, and that's more important than money, I think. So I would say maybe 10,000 if it's like much better company and same, like really nice teamwork, and so that's, I will change that. But if I already established really good connection with my team and we work as a family and we really like each other, that's really important, I think. Where do you work? Right now in ABC Solar, which is like solar company. It's originally from Germany. Okay, because we have asked a lot of people here today and some of them say that they could switch job for 2 to 3,000 Swedish crowns a month, and some said 10,000 to 15,000, just like you did. Yeah, well, I still like 90%, I would say, how you feel in a job is really important. I mean, I wouldn't switch it even for 20,000 if I go like a company, like everybody's really not narcissistic, honestly, and they don't like each other and hate each other. I wouldn't spend even 1 week there. I'd rather a normal job than just a lot of money but no happiness, I think. Såklart att man som anställd har ett ansvar att visa på vad man har för värde och hur mycket man ska ha, och man ska förhandla vid varje, liksom, när man söker ett nytt jobb och vid alla tillfällen som man kan. Men att man också är väldigt mer proaktiv som ledare och som chef, och man ser till att man inte har någon som jobbar i det tysta, som är skitduktig, som verkar skithappy, men sen så sitter den på LinkedIn och söker andra jobb för det är någon som har skrivit till dem: du, jag skulle kunna ge dig 7000 mer i månaden, skulle du kunna tänka dig att ta det här jobbet? Nej, det är ju bara pantat. Ja, men det finns ju definitivt människor som gör det. Det är ett fantastiskt exempel med Robert. För Robert är fortfarande på praktik som övergår in tills vidare anställning. Och jag menar, alla som har sett hans filmer visar ju att han levererar som en gud. Liksom. Mm. och då kommer ju hans löneutveckling vara superfin. För att jag har det här på film? Ja, men absolut. Here comes the money, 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 money. Ursäkta Robert uttrycket då. Hade du varit en sopa? Så hade det ju inte varit så, och hade du inte varit ambitiös så hade det ju inte varit så. Det är superviktigt att man tänker till på det, så att man inte hamnar... Som ledare, som chef menar du då? Ja, att man liksom har en logik kring hur man gör saker och ting. Nej, men absolut, och det som blir egentligen liksom kontexten till det här inlägget är ju det att det är många som inte riktigt tänker på: om jag inte ger dig, Johan, om jag inte ger dig 2 eller 3 000 extra i lön, det som du vill ha, för att du ska känna dig happy och liksom tycka att men nu får jag betalt för min möda och det arbete jag gör här hos ditt grymma företag. Det som händer då, om du blir erbjuden till exempel 5-6 000 mer någon annanstans, det är ju att det är en ganska stor risk att du faktiskt går vidare, för att du tycker att det är någon som tycker att jag är värd, för alla liksom definierar ju sig själva i ett värde. Och ser man då, om jag är värd så mycket mer någon annanstans, det som händer då för den arbetsgivaren är att du sitter och tror att du har sparat de här 2 000 eller 4 000 kronorna. Och sen så behöver du gå igenom en rekryteringsprocess. Du kanske till och med behöver ta hjälp av en rekryteringsbyrå som tar typ 70-80 000 per rekrytering. Sen måste du ha upplärning innan personen är up and running. Du kanske till och med behövde ge den mer lön för att den skulle kunna börja snabbt, och den skulle vara ganska, inte så junior, för den ska kunna ta över efter den tidigare anställda. Och sen så ska den komma igång i samma tempo. Du kanske var tvungen att säga nej till vissa uppdrag för att du inte har en projektledare på plats som kan utföra detta. Så att den stora ekvationen blir ju faktiskt att de här 2000 eller 4000 i månaden blir helt plötsligt 500 000, 1 miljon. Och sen om personen inte är rätt, då kostar det dig 2 miljoner totalt. Så att sitta där och tro att det är de här små vinsterna som gör förändringen, när det egentligen är det som gör de största skillnaden. Tjena, har du en minut? Vad gäller det? Ja, men vi pratar lite lön här. Har du marknadsmässig lön, tycker du? Jag tror det. Ja, absolut. Och hur mycket skulle det krävas för ett motsvarande jobb som du har, för att du skulle byta jobb, om det fortfarande var samma motsvarande villkor och så, men att du skulle bara få en högre lön? Ja,
Jag vet inte, det funkar nog inte riktigt så, men det beror nog på var jag befinner mig i karriären. Ska jag tippa om jag går tillbaka till mina dagar som mer normalt anställd då? 20% kanske något sånt här. Om man ska liksom lämna någonting som funkar och bara göra same same någon annanstans, så då måste det ju vara ett lyft, annars finns det ingen poäng tycker jag. Om jag har en sista fråga då. Om du skulle ge tips till någon som skulle vara mer i lön, vad skulle de göra då? Ja, man måste helt enkelt ställa frågan. Men på ett konstruktivt sätt. Man ska inte bara kräva, utan man måste ställa frågan. Mycket bra svar. Jag tror att det går lite tillbaka där vi pratade om. Just att ju mer du tjänar, ju större lönespann behöver du ha. Så att ju mindre du tjänar, ju mindre pengar behöver du ha för att du ska flytta på dig. Vill du tacka folk så kränger jag. Jag vill tacka att jag blev inbjuden hit. Att du såg mitt inlägg. Att du var en av de 900 000 som såg mitt inlägg och bjöd in mig till att spela in den här videon. Det var ju för att det var ett så grymt inlägg. Om du inte har gjort det, ska jag göra så här nu? Om du inte har gjort det, så se till att du likar och kommenterar och tycker på den här prenumerationsknappen så att du får fler av väldigt roliga videos. Ha det så bra! Hej då! Tja, tja!